Först måste jag säga att det är jätteskojigt att du kom till Moa-jubileet. Ja. Tackar vi för. Det är extra roligt tycker jag. Man överdriver väl inte om man säger att Moa ligger dig extra varmt om hjärtat? Absolut. Moa är ju den som fick igång mig, kan man ju lugnt säga, som litteraturforskare överhuvudtaget. Så var det Moa. Mm. Jag läste någonstans att på 90-talet så hade du hållit upp till 300 föreläsningar om Moa Martinsson. Jag slutade räkna efter 300, men jag räknar, jag tror att det nog blev bortåt 400 faktiskt till slut, om man tar nu det som har droppat in ett par gånger om året sista decennierna. Allting. Jag började 1974 och höll jag min första föreläsning om Moa, och då var jag 21 år. Jag berättade just det i kafferummet. Det var ju helt otroligt. Jag hade publicerat en artikel i... Nej, den 74 var innan. Men sen så publicerade jag en artikel, om det var 75 eller 76, i Ord och Bild. Som ju var ruskigt bra på den tiden. Och det var min C-uppsats som handlade om Mo gifter sig i kyrkbröllop på kungens rosor. Och lite så här, Moa. Mm. Ur kanske ett nytt perspektiv, eller jag tog fasta på det här mor och dotter. Ja, det är ju en väldigt, väldigt speciell skildring som verkligen, kan man säga, introducerar mor och dotter som någon slags solidariska partners också, även om det finns ambivalens och så. Hela greppet var nytt och ja, ni vet, så här, bla bla bla. Och då började det ringa från PRO och BF och bokcaféer och bibliotek, och plötsligt så skulle jag ut och prata om det. Det var ju väldigt skakigt, och jag uppenbarade mig då vid ett tillfälle, och sen vet jag inte om jag gjorde om det eller tonade ner det, men jag kom i alla fall iväg till någon sån där stor församling, säger att det var mycket fler än ni, och alla var Moas första läsare. De hade varit med sen 1900-talets början, och jag kommer in där i för röd majongkostym som är färsk från huvudstaden, och de stirrade på mig. Det var inte vänligt så där inledningsvis, men jag fick ju lära mig då att, så att säga, jag fick ge min bild av det här, och de fick ha sin förstahands kunskap. Och det blev ett ganska lyckat möte som så småningom gjorde att jag vågade fortsätta med Moa Martinsson, för det var stort motstånd på universitetet, kan jag tala om. Moa var inte fin, Moa var folkets författare. Ändå. Harry Martinsson var akademins författare, och det var stor skillnad. Mm. Och bara det faktum att det överhuvudtaget hade existerat en Moa Martinsson var pinsamt för Harry Martinsson, som ju faktiskt också fick Nobelpriset då. Det året, 74. Var det delat. Var det ett skäl till att du just valde Moa Martinsson? Men du har många stora kvinnliga författare på 30-talet särskilt. Då. Jag menar Elin Wägner, Tora Dahl och så vidare. Men du valde Moa Martinsson. Var det speciellt då som fångade dig på det sättet? Ja, men jag började alltså läsa. Så här var det faktiskt. Vi läste Nässlorna blomma i en sån här skolupplaga. Det gjorde väl många, den här lilla gråa som man hade i klassuppsättningar. Det var ju en förkortad variant av Nässlorna blomma, upptäckte jag senare. Men den var tillräckligt bra så att man blev oerhört tagen och förstod någonting av vad 30-talets litteratur innebar för. Det ska jag ju säga, internationellt är det en stor, eller var i alla fall liksom en stor nyhet att vi hade den här litteraturen på 30-talet, att det var så många författare, starka författare, och de översattes också. Till exempel ja, när jag jobbade nu här för några år sedan i Berlin på Humboldt-universitetet, så hade jag en kurs på 30-tals eller mellankrigstids litteraturen. Och meningen var skandinavistikstudenter, de skulle läsa på svenska. Men då förstod jag att alla de där böckerna fanns på tyska. Då smög med dem sen. Liksom. Så det var ju verkligen intressant att se. Men som Moa, om man ser på 1930-talet, var kvinna och skrev en bok som heter Mor gifter sig.
var ju ganska provocerande. Ja, det var en skandal. Ja, men ändå har hon väl inte samtidigt sett på, som osedlig på samma sätt som Krusenstjärnorna? Nej, nej, det var inte. Men det var ju bara för att de inte kunde läsa henne ordentligt, tror jag. Okay. Eller det var ju andra typer av sexuella erfarenheter. Jag kommer komma in på det i föredraget, vad det är hon gör när hon försöker vidga det. Men vad jag skulle säga med Harry Martinsson, nästan blomma, var att jag jobbar som bokuppsättare på Stockholms stadsbibliotek. Trevligt. Mm. Och jag var 15 år och då tänkte jag att jag ville läsa mer av Harry Martinsson. Och då hittade jag Moa. För under Harry Martinsson så fanns det ju Martinsson M. Martinsson H, Martinsson M. Och det här har jag berättat så många gånger, så det är säkert några som har hört det. Men det är absolut sant att jag frågade bibliotekarierna vem hon var. Och de gav en så, ett så konstigt svar. Långhöran, ful, gammal, Harry, stilig, rymde. Så att jag trodde att det var hans mamma. Och det är absolut sant alltså. För jag tyckte, jag fick inte riktigt ihop det med Nessina Blomma. Men om de sa att det var hans mamma så var det helt fantastiskt. Varför det ingen sagt till mig i skolan att han hade en skrivande mamma. Och så började jag läsa henne. Och sen var jag ju helt fast. Och det här kom ju, sen kom ju alla de här blomsterutgåvorna som var så vackra. Som Askild och Kärnekull gav ut. Och jag gick med i kvinnorörelsen och det handlade om, det här är som ett svar på varför jag inte tog de andra författarna. Jag var ute efter den här frågan som ung radikal kvinna. Frågan var kvinnorna när arbetarrörelsen gick fram? Varför gick inte de i första ledet? Fanns ju då, det var verkligen de som borde ha varit där, så att säga. Varför var de inte det? Och Moa gav ett svar på det. Därför att hon då visar att det blir som en könskamp i hemmet. När männen organiserar sig. När de strejkar så dör ju barnen av svält. Alltså, de går på krogen ihop och syper upp pengarna och låtsas att de gör det för att de med sina kamrater i strejkrörelsen och så här. Och kvinnorna ska hålla ihop det. Och det där tycker jag att hon satte på former på något sätt. Men det är roligt att du nämner biblioteket här. Jag börjar som bokuppsättare också. Man gör så mycket. Ja, det var en fantastisk tid. Men nu har ni inte råd med bokuppsättare. Nej. Om man jämför 1930-talet med idag så jag tycker det är väldigt många liknande. Det påminner om 30-talet. Håller du med om det? Alltså kultur, klimat, politik. Det är ju ganska dystert om du säger det, men ibland får man en känsla kanske av att det finns, det kan vara så. Men jag tänker ju alltid på kriget. Där var det är ju det som är speciellt med att undervisa på 30-talet utanför Sverige, att om man då kommer och säger att den här litteraturen var så på sätt och vis optimistisk och att den kom så rätt 1932, kom ju Socialdemokraterna till makten och nu skulle man så att säga sjösätta folkhemmet. Och då kom ju de här böckerna som handlade om hur du hade varit förr. Och jag brukar säga att det genomslaget kom för de här. Ivar Lo, Amy Jonsson, Harry Martinsson och Moa Martinsson och Vilhelm Moberg allihopa. Det genomslaget kom när de skrev om barnet. Barnet i arbetaren är ju så att säga barnet. Barnet har vi i oss alla. Och då vidgades ju också publiken. Då kunde liksom den borgerliga bildade publiken komma in i det konceptet. Här ser vi där lille Martin som blir såld på auktion. Nej, vi ska ju skapa ett Sverige där barn inte blir sålda på auktion. Va? Eller lilla, vad heter han, Mikael Bister i Godnattjord. Statapojken, att det ska inte behöva vara att de ska leka på beteckningsplatsen. Alltså förstår du, och lilla Mia ska, hon ska, nej, så här ska vi ska inte ha de här, eller Olof i nu var det 1914, så här ska vi inte ha det. Så att de fungerade ju genom att de liksom visade fram kraften i barnet som överlever de här miljöerna, men så att liksom det konceptet skapar stor litteratur, men så att säga
historien, vi bär historien med oss när vi går in i framtiden. Och på det sättet kan jag säga att vi inte liknar 30-talet, för vi är ju totalt historielösa idag. Mm. Hur skulle du vilja karakterisera Moa Martinsons feminism idag? Jag skulle säga att hon är extremt feministisk, men inte så att hon skulle rösta på Fi, tror jag, det är svårt. Därför att hon står på kvinnornas sida. Väldigt hårt gör hon ju det. Hon vill alltså visa, och hennes uttalanden är ju hela tiden att kvinnorna i min släkt berättade om kvinnorna i min släkt. Det är som min mamma berättade. Och att kvinnorna bär upp världen. Men samtidigt är de ju oerhört utsatta. Inte bara för, så att säga, privat för sina män och så, utan generellt så är kvinnorna ett slags, ja, de är väldigt exploaterade som arbeterskor också. Mm. Och det vill hon synliggöra. Och det är väl lite intressant att hon sen är den som visar att liksom det här, den svenska arbetaren är faktiskt inte alltid en man. Som den ändå länge var i arbetarrörelsen. Du har ju länge stått på feminismens barrikader, om man säger så. Jag tänkte att du får testa dig på ett litet citat och se hur du bedömer det. Du blev intervjuad 2010 av Karin Stålberg i Dagens Nyheter. Jag vet inte om du kommer ihåg intervjun. Ja, just det. Lite speciell. Jag reagerar. Jag tänkte att jag skulle se om du reagerar. Hon skriver så här när hon intervjuar dig. Ja, gud, ja, säger hon, alltså du. Och samlar tankarna medan hon tar fram sin sminkväska och lägger på lite ögonskugga och mascara som hon inte hunnit med på morgonen. Och tillägger hon och drar en diskret bordeauxfärg på läpparna och så vidare och så vidare. Det kom inte alls. Nej, jag reagerade för det här. Jag tänkte, jag tyckte på något vis, jag vet inte hur du reagerar, men på något vis känns det som att och hon banaliserade dig. Det var väl att hon sa, nu kommer fotografen. Nej, det här ingår i Jo, jag förstår det. Men hon kanske sa, nu kommer fotografen. Och sen så bara pratade hon hela tiden. Så tänkte inte jag på att det skulle komma med intervjuer. Nu brukar inte läsa mina intervjuer heller. Man blir ju störd. Okej, men jag som man alltså var faktiskt störd. Jag tyckte faktiskt att det var en banalisering. Mm. Och då tänkte jag på något som du hade skrivit faktiskt i Djurkönet. Mörker skriver så här: våra stora författarinnor framställs som könsschabloner, vilket skymmer deras författarskap. Det var ju precis vad hon gjorde, tyckte jag. Mm. Eller håller du med? Ja, nej, men det låter ju inte bra när du tar ut det, men i övrigt så tror jag. Det var ju inte läckor, det var inne på Dagens Nyheter. Ja, ja, men. Ja, jag reagerade för det i alla fall. Mm. Okej. Du har sagt att du flydde från Sverige egentligen för att du inte gillar riktigt kulturläget här. Kan du bara säga något kort om det? Varför? Är det här nu senast eller? Mm. Ja, det har du sagt i flera intervjuer faktiskt. Var det inom universitetsvärlden exempelvis? Ja, men det är det här att jag har bytt jobbland. Alltså jag har arbetskraftsinvandrat till hälften. Jag bor ju kvar i Sverige, men jag pendlar till och arbetar som professor på Helsingfors universitet. Mm. Och det är ju en flykt undan högskolan, den svenska högskolan och den dåliga svenska skolan, som gör att det till slut, när man håller på så här länge, jag har undervisat sedan 88. Mm. Och då blir man blir så ledsen. Att det fick komma en massa briljanta unga människor som inte har fått grunderna ens. Det går inte. Man är för gammal. Och då är det faktiskt så i Finland att de är på den nivån som mina studenter var på 90-talet här. Jag klarar inte av det. Och sen den här klassskolan, eller vad man ska säga, att när jag arbetade på Södertörns högskola, när det kom studenter som verkligen kunde som skriva riktigt bra och de hade något hum sådär, så tittade jag på deras efternamn och då var det nästan, om jag inte kände deras föräldrar så kände jag till dem. Alltså det tycker inte jag om. Ja. Det var så. Jag är verkligen så. Jag kan gråta över det, för att vi har inte haft det så, och vi har haft en skola där alla verkligen har varit, där det har varit möjligt att alla fick vara med.
Och nu har vi abdikerat från det. Så att vi har liksom ett klasssystem överlag som jag kan inte acceptera det. Ja, det är sorgligt. Jag tycker att det är sorgligt, det tycker jag. Nu är det ju så här i svensk Finland att man kör alla. De har ju samma efternamn, man kan ju som spåra dem ner till. Ni vet, vad heter det? Man kan spåra dem ner till 1809 när vi gick isär ungefär. Okay. Så att det är väl lite, det är väl på det sättet. Mm. Men det är i alla fall så att de har en bättre skola generellt. För att de har helt enkelt behållit vår gamla, eller sin gamla. Du slutligen, om Moas bästa bok, vilken är det? Om du får ge ett tips, vad vi ska läsa. Ja, alltså, det där, jag tycker att jag måste få ge två. Mm. Det är Kvinnor och äppelträd, för att den gör någonting alldeles nytt också i litteraturen. Och sen är det Mogiftelses, för att den också gör något nytt, men också korrigerar, kan man säga, den, ja, hela Freuds psykologi med Oedipus som pojke, för där har jag det Oedipus som proletärflicka, och det tycker jag är ganska raffinerat, skulle jag säga. Mm. Så de två. Men det, och det är 30-talet. Mm. Hon är bra sen också. Jag tycker att hon är, alltså, nästan alla böcker håller en väldigt hög nivå, och det är ganska bra jobbat. Vi tackar för det.